sorry. I'm older, bro. I don't know. It's much bigger than Westeros. Hur fan kan 40 000 välja bo här? Nej, jag kanske övde det lite. Kanske 20. Det har säkert varit mera för att det syns ju på... För att det var ju stor industristad. Titta på det här huset. Jag tycker det är jävligt vackert. She's so drunk, she wants to eat ice cream. Yeah, that's what I'm saying.
Ja, entusiastisk ut av det. Japp. Det är borta ur. Ja, det är garanterat. Det verkar helt fortfarande. Fan, vilka korta kjolar. Vad luddigt. Va? Vad luddraktigt. Very dark. Dark. Va? Vad har Christian i handen? Kamera? Jag har inte fått häcket. Spelar du en film? Lite. Au! Hej. Everything for the day. See you tomorrow. Bye.